Bananer? Bananer. Maten är klar. Check! Ja. Check! Schysst. Vad får vi då då? Gissa. Är det... Bananer! Schysst. Schysst. Bananer som är ja, de är ovanligt fina i år. Jag tycker jag. De är så som jävla fint. Film time! Du, Trasan? Ska vi hitta på för något? Jag vet inte. Lek någonting. Ska vi leka då? Hoppa lianerna. Det gjorde vi förut, hoppa lianerna. Repstegen då? Ja, det gör vi varje morgon. Det är inget kul. Hepp. Och rita på. Ska vi brottas? Ja! Brottas. Nej, inte kittlas, Bananer. Typiskt alltså. Inte får man, ska vi fightas så får man inte kittlas. Nej. Ska vi göra nu då? Ska vi dra en låt? Ja, vi tar och lira lite. Bra. Den här sockerbagan tycker jag är så fin. Ja. Vad är det för toner? F. F som i fab. En sockerbagare i Hamburg. Vad då är? Det är för... Ska du inte sväng? Så. En sockerbagare här bor i staden. Just det. Han bakar kakor mest hela dagen. Han bakar stora. Film time!
kommer Bodd. Ser du vad det där är? Nej. Det är en fallskärmshoppare som hoppar förbi ett fönster. Ser du vad det är då? Nej. Det är en giraff som går förbi samma fönster. Ser du vad det är då? Nej. Det är en tax som går förbi samma fönster. Ta en till. Ser du vad det är? Mm-mm. Det gör du. Vad är det? Fisk. Ja, fantastiskt. Kan du säga något mer om den här fisken? Han heter Gösta. Fisken heter Gösta? Mm. Nej, det är en sardin, en rik sardin. Han har råd med egen burk. Det var kul, va? Ser du vad det är? Ja, det gör du. Lätt. Vad är det här då? Stege. Nej. Som heter Gösta. Nej, det är inte en stege som heter Gösta. Det är en stege som inte heter Gösta. Nej, det är 2000-fotingar som skakar hand. Och en heter Gösta då? Mina damer och herrar, min vän Banane och jag, vi ska be att få framföra The Sardine Song. Hette han Gösta? Nej, han hette inte Gösta. I Medelhavets sardiner simmar apu, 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 apu. Men i mitt hjärta, där simmar du apu, apu. Apu, apu. In English. Yes. In middle ocean, sardines are swimming. Apu, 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 apu. But in my heart, are swimming you. Apu, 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 apu. Ruski. Yeah. I medelhavski, sardinski, svimski. Apuski, duski, apuski, du. Men i mitt hjärtski, jag svimski duski, apuski duski, apuski du. Norsk, akkurat. I norska havet små torskar svömmer, apu, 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 apu. Men i min blodpump, där plasker du, apu, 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 apu. Banane, ja. Är du klar vid skrattmaskinen? Mm, jag ska fixa. Så. Ja. Jag har en morbror som inte tycker om fisk, så han har korv i sitt akvarium. Vet du vad det är som är litet och brunt och som surrar? En humla. Nej, en köttbulle på moped.
Vet du vad det är för skillnad på en flodhäst? Skillnad på en flodhäst? Och vadå? Vet du vad det är för skillnad på en flodhäst? Äss. Den simmar bättre än den går. Trasan och Banane presenterar David Cassidy. När ni var små egentligen. Vi är jättekul. Vi gjorde som du när vi hängde lianer. Och sen följde jag lejon och sist en ute pyton. Ja. Sen så lirade vi nötter så här. Lirade nötter? Mm. Du vet, lirade nötter man byggde upp en pyrklass. Ja, ja, ja. Spela kula. Mm. Det gjorde vi också. Visst. Joho! Ah! Vi spelade kula hemma på gatan. Pyramider och krokelaj och sånt. Kan ni inte ha många kulor kvar där? Vi vann kulor av varann och alla hade ungefär lika många kulor. Utom Arne som hade en jättepåse med massor av kulor. Han hade tennsoldater som vi fick försöka träffa med kulor. Om man träffade så fick man tennsoldaten. Men Arne fuskade. Han lyfte på tennsoldaterna. Gör med alla sina kulor. Det står här om ett hemligt språk som heter rövarspråket. Mm. Kan du det? Ja, det kan jag. Kan du? Mm. Rövarspråket? Mm. Kan jag. Tror jag inte alls att du kan.
Vet du att man tar en konsonant så sätter man ett O emellan? Varje konsonant. Hä? Det ser du, det kan jag inte. Man sätter ett O emellan varje konsonant så får man rövarspråket. Du vet inte vad konsonant är. Ska vi visa dig? Du är en apa, va? Mm. Banan heter det. Ja. Apa. Mm. Och det där är vokaler, va? Fattar du? Och det där är en konsonant. Och då sätter man ett O och så dubblar man konsonanten. Så. Apoppa. Ja. Apop. Om man tar banan, va? Om jag vill att vi ska vara hemliga och sådär, ingen annan ska förstå vad jag säger, så ska jag säga banan till dig. Och då säger jag Bob Anon Anon. Poppa, robba. Du kan ju inte röva språket. Varför säger jag att du kan eller inte kan det? Jag tycker du är lite doddumom. Doddumom. Vad är det? Dum. Det är det. Du är bobba robba rob. Leka med dig. Arrivederci vecchio mio, a domani solito posto, solita ora, solita vita. Ma mi stan foglio di stella? Godå! Godå! Kan du rekommendera? Är bananerna fina? De är utsökta, de är gula och mogna och fina. Då slår jag till och tar en banan. En banan? Det gick på studs. Varsågod! Och smaklig måltid! Tack ska ni ha! En tandpasta!